Så, kvällens första champagne är en Açaí Lyy. Det är en liten odlare som befinner sig i Avis. Och det är nämligen så att jag är ett stort fan av Celos. Och jag var på en visning hos Celos där efter visningen så frågade jag honom: har du någon producent som du rekommenderar att jag ska besöka? Och då sa han: gå till Açaí Lyy, för de är väldigt duktiga. Och de ligger precis rakt över gatan ifrån Celos. Så det här är deras instegskampanj, Cuvée Reserve. 100% Chardonnay från Avis. Den har första jäsningen har skett till 90% på ståltank. Och sen så har vi 10% på akaciafat. Basårgången här är 2012 och vi har reservvin då från 2011 och 2010. För mig så, den här champagnen är en av de bästa champagnerna som jag har köpt till det här priset, ska jag säga. Den kostar ungefär 22 euro på plats, 210 kronor. Och den har en fin komplexitet, den har en väldigt härlig syra, vi får fina citrus, limetoner, men även en fin frukt i form av lite tropiska frukter. Vi har en bra mineralitet, men framförallt också lite rostade härliga toner ifrån akaciafaten. Champagnen är väldigt välbalanserad. Otroligt komplex champagne för det här priset. Och det man kan säga också är att Açaí Lyy jobbar biodynamiskt men är inte certifierade. Så att är det så att ni har vägarna förbi, knacka på dörren eller boka ett besök hos Vince, han pratar kanonbra engelska, och drick lite Açaí Lyy.